Ja, vill jag hålla sig med den saken? Ja. Pensionat Solrosen, det är Berta ägarinnan. Ja, hej på det Hildur. Hej du, hej du. Ja. Ja, så du har hört. Jo, då, det stämmer. Pensionatet är till salu. Och jag har bara en enda spekulant, förstår du. Och han är här nu. Åh, oh, han är så petig. Så. Ja, då. Så jag har inte tid att prata med dig. Men det var roligt att du ringde. Ja. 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 Adjö med dig. Ha det bra. Adjö. Ja. Vill Berta att jag räknar gruset som ligger på gången? Räkna gruset? Nu är du bra och dummer. Till vilka nytta då? Det är lika stor nytta som att jobba på ett pensionat som ska säljas. Nej men Rut. Du, jag har jobbat här sedan den dagen jag tackade nej till bröstmjölk. Nu försvinner alltihop som en tillfredsställd friare. Ja. Vad herrans namn gör du med blommorna? Vem är de till? Eller till begravningen. Vilka begravning? Pensionatet. Nej men, pensionatet kommer ju leva vidare fast med en annan ägare. Är det han, det här sura revbenet som springer här? Sura revbenet? Han är ju bara här för att få sin bild av stället. Det blir inte det samma här. Utan det, Berta. Lille vän. Va? Nej men... Unnar du mig inte pensionen så jag får resa runt lite grann i Sverige? Du vet, jag har alltid velat komma till Stockholm och se slottet och hälsa på kungen. Det vet du? Jag vet jalla. Ja. Ja, ja, du tänker så. Mm. Att sen då när jag ligger här arbetslös i rännstenen och folk frågar mig, vad gör Berta nu för tiden då? Kan jag bara svara, jo, hon sitter uppe i Stockholm och glor på kungen. Rut. Ska du träffa dem Noppe och Poppe och Slappe och Pippe med eller? Nej, nu går jag ut och räknar gruset. Nej. Ja, ja, vi får hoppas att allting ordnar sig till det bästa. Nu ska vi se här. Nej, men var i all sin dag? Ja, men var i all sin dag? Åh, oh, förlåt, förlåt. Vad daggott och flink här, Kungliga Svenska Postverket. Jaha, tack så mycket, tack, tack. Ha. Jaha, ja, ja. Mm. Jaha, där står det, ja. Daggott och flink. Jaha, så ni ska bo här? Ja, det ska jag. Jaha, ja, ja. Ja, det var egentligen i Seeks idé. Ja. Ja, jag är ledig från Postverket hela helgen, för detta är mycket speciell helg för mig. Jaså? Ja, och när jag sa till Nisik att vi kunde fira hela helgen ihop, jag och han, mm, så blev han så glad. Så han gav mig en esa hit. Jaha, jaha. Hej, ja. Ja. Han skickade blommor med. Nej, nej, det är nog inte så, nej. Hej, hur länge hade ni tänkt stanna då? Ja, Nisik sa att jag kunde stanna hur länge jag ville. Stanna esten av livet, sa han. Han är för rolig när han överdriver på det viset. Jaha, du vet inte hur länge ni tänker stanna? Nej, jag får ju se hur jag trivs. Ja. Trivs jag riktigt bra så kanske jag stannar hela dagen. Vad är det för gott du har där? Ja, det där, det är rödbetsdricka, det är pensionatets specialitet, varsågod. Rödbetsdricka? Mm. Det låter riktigt äckligt. Ja, här är i alla fall nyckeln till den stugan ni ska bo här bakom. Här bakom? Nej, där bakom. Så, varsågod. Ja, sen samlas vi här för lite eftermiddagsgymnastik. Det är mycket trevlig sed vi har här på pensionatet. Och kaffe serveras klockan 3. Te? Ja, ni kan få te istället. Varför då? Jag tycker inte om te. Tyckte ni sa det? To det? Kan du undra vem detta paketet är till du? Ja, det kan vara till mig. Fel! Kan det vara till mig too? Ja. Ett! Ja, just det här bakom. Hoppa långt! Detta är onekligen ett intressant jobb. Men herregud, det här kan ju inte vara... Rut! Rut! Ja, ja, vad är det? Skynda dig! Vad är det? Du, har du sett till tanke Greta? Ja, det är klart. Käring över 90 år så alla människor i hela världen har sett någon gång.
Tack för allt, tant Greta, och vila i frid. Är hon du? Nej, det kan inte vara möjligt. Är det inte riktigt omöjligt att en människa över 90 år dör? Mm. Får jag fråga en sak? Mm. Är det normalt att man ler när man har fått reda på att någon har dött? Verkligen inte. Det gjorde du nu. Det gjorde jag. Det gjorde du visst. Jag såg det att henne. Det var bara en tanke som flög i mig. Vadå? Hon har ju testamenterat alla sina pengar hit i pensionatet. Va? Och hade det varit så... reparationen av köket blir ju mycket dyrare än vad jag hade tänkt mig. Ja, så det är ont om gott om pengar som orsaken till försäljningen? Ja, det ska ju betalas räntor och det ena med det andra. Men att jag skulle önska att tant Gretas död är ju befängt, det begriper du. Och nu har käringen testamenterat sin förmögenhet hit. Nu så du pratar vi inte mer om det, ser du. Nej, det här är en missuppfattning, ja. Nu går du till tant Gretas stuga och hämtar henne. Hämta henne? Ja. Nej, lever hon för att gå själv, men är hon död för att ligga? Ja, jag sköter både dasset och sopor här, men jag går inte runt och bär på en gammal död käring. Som hon säger. Aha. Trygghet. Ja. Är pingla. Usch, två pinglar. Kommissarie herr Rask. Jaha. Eller om man ska vara korrekt, vilket man ska vara. Före detta kommissarie herr Rask. Människans bästa vän, hunden. Nej, Harry? Ja. Känner du dig otrygg och darrig? Ty dig då till Harry. Trygghet. Det är mitt adelsmärke, det ser du. En till. Jaha, välkommen till pensionat Solrosen. Berta heter jag, ägarinnan. Ja. Jaha, då har vi fått en statsanställd till här på pensionatet. Ja, så är en till. Ja då, det anlände nyss en posttjänsteman. Nämen, ja. Så trevligt! Kommissarie Harrask, så trevligt att träffa en kollega här. Ja, före detta kommissarie Harrask, numera pensionär, fast vid full vigör att fortfarande utföra diverse kriminella iakttagelser om nöden så kräver. Du kanske undrar hur det kommer sig att jag blev polis. Nej. Vad är det för en jävla idiot? Det här är Sture, han är direktör. Jag har min... Fru kommer den? Nej. Säg till mig när hon kommer. Sicken tråkig typ. Otrygg. Helvetes otrygg. Ja. Bryr inte om Sture, han är som han är. Jag har i alla fall nyckeln till den stugan. Jag ska bo här bakom. Ja. Där bakom. Där bakom. Den här posttjänstemannen, var bor han någonstans? Han är också bakom. Här bakom? Ja, jag ska visa er. Berta? Ja? Jag har tråkiga nyheter. Nej, men säg inte att hon... Jo, hon lever. Men skjut! Jag håller på att asa sig hit nu. Ja, jag kommer strax. Kommer käringen med sitt testamente. Hade ju varit förbannat syn. Gå och sätt sig för att Berta vill prata med henne. Greta? Tjo! Förbannade människa, vad tar du åt er? Gudskelöv att ni lever. Det var nära döden ska säga. Som hon skrämde mig. Vad har du nu gjort? Tydligen inte tillräckligt. Vad ville ni? Nej, jag ville ju bara förvissa mig om att tant Greta levde. Ja,
Efter 95 år så har det blivit en vana. Tant Greta har fått blommor. Ja. Äntligen. Ja, men det måste ha blivit ett missförstånd. För på kortet så beklagar de er bortgång. Det måste ha kommit ut ett felaktigt rykte. Nu måste vi meddela era vänner att det här är ju inte sant. Nej. Ni är så gammal så det är väl snart slut. Och då kommer jag att tänka på att man får ju aldrig veta vad man har betytt för sina vänner. Så jag satte in en dödsannons på mig själv. Och nu vill jag se hur dyra blommor det är. Ringde ni in i din egen dödsannons? Ja, jag sa ju inte att det var liket själv som ringde. Så kan man inte göra. Jo, det gick bra. Vi med sig från. Tack för allt, Annika. Carl Pers, ger han inte en större bukett? Han som är så rik, snålhög. Jag vill se vad det är för blommor han har för tag i. Säg inte att det är änglatrumpeter. Jo, det ser så ut. De är ju giftiga. Förbannade gubbe, tänk han ta livet av mig. Tack Greta lilla. Tack Greta lilla, jag tror inte att det var hans avsikt eftersom han tror att han redan är död. Vi är ju trasiga. Och han har aldrig vänt om den grisen. Nej, men snälla tack Greta, ta med dig blommorna här nu. Så ingen undrar. Får jag chansen så ska jag blåsa trompet i örat på Carl Persson till änglarna hämta honom. Tack Greta, vet ju att jag är på gång att sälja pensionatet. Jag vill inte att det här kommer ut så vi får dåligt rykte. Tack Greta lilla, nu håller vi alldeles tyst om det här. Jag säger inget. Nej. Jag är ju död. När börjar gymnastiken? Nu. Ja, det är lika bra att sätta igång innan likstillheten sätter in. Ursäkta mig. Va? Börjar gymnastiken nu? Gymnastik? Ja, gymnastiken, ja. Gymnastiken! Gymnastiken! Ja, Lea på Jomska här. Ja, det ska bli skönt att röra på kroppen lite. Jaha, du är rädd för solen. Hur så? Eftersom du är tvungen ska stå i min skugga. Det är underbart med gymnastik. Upp och ner, av och på, in och ut. Titta här har vi Walter. Han är spekulant på pensionatet. Sura revbenet. Tyst, Rutt. Walter! Walter! Sture. Och då lovade tjuven att aldrig stjäla så mycket som en kaksmula. Ja, det får jag säga. Det går ut för midlaflickorna. Jaha, då får jag hälsa er välkomna då till eftermiddagsgymnastiken. Vi har då fått två nya gäster och då tyckte jag att det var på sin plats att vi gör en liten presentation innan vi börjar. Ska vi då börja med före detta kommissarie Harry Rask? Jaha, ja, det kan vi göra, ja. Kommissarie Harry Rask, som nyss avslutat en 40-årig tjänstgöring inom polismyndigheten. Du måste berätta en historia när du skrämde tjuvarna med kaksmule. Den är för rolig! Du vill ha gott att jag ska berätta en rolig historia, det kan jag göra. Nej, nu gör vi inte några större utsvävningar vad det gäller presentationen. Bara lite kort och gott vad var och en har gjort. Och detta var då som sagt Harry Rask. Ja. Och här har vi då Dag Otto Flink. Du kanske själv ska berätta vad du jobbar med. Han är nog ingen kärnfysiker. Jag har jobbat på Postverket sen jag började. Och det har blivit många mil med dessa benen och cykel och motorcykel. Du behöver inte berätta om varenda minut i ditt liv. Herregud, ska Greta berätta om hela sitt liv? Dör vi allihop innan hon är halvvägs? Och det här är Rut som jag förstår att alla har träffat, ja. Ja, hon hjälper till med det mesta här.
Ja, så gör hon. Det finns gränser. Jag är gränslös. Nej, tack, fru. Är han rädd för att jag ska bli med barn? Och det här det är Ella. Greta. Ja, men det här är Ella. Ja, det vet jag väl. Hon har bott hos oss ett par dagar. Ja. God dag. God dag, god dag. Ella. Ja. Ella. Du påminner mig om en ko. Ja, som Nils Erik hade som hette Ella. Stora, vackra ögon precis som du. Tack då. Ja, tänker jag bara på Nils Eriks ko och så kommer jag ihåg vad du heter. Trygghet. Och här har vi Valti då som är spekulant på pensionatet. Ja, ingenting är bestämt ännu. Valti, sa han Valti? Ja, han heter Valti. Jag tycker inte om Valti. Nils Erik hade en gej som hette Valti. Hon bet mig i umpan flera gånger. Oj då! Ja. Nej, jag kallar det för Yngve istället. Ja, det var en gammal hörna som heter. Dag Otto Flink, Kungliga Svenska Postverket. Ja, det har du redan sagt. Ja, till dom ja, men inte till Yngve. Jag heter Walter. Då är det en gris. Ja, nu tror jag att alla hörde vad Dag Otto sa. Inte jag. Jag lyssnar nämligen inte på idioter. Nej, då får du spetsa uronen. Dag Otto Flink, Kungliga Svenska Postverket. Tack då, Dag Otto. Ja, men jag har övat. Jag har övast det också. Nej, ja, nu vill ni spända som ballongen innan han spricker. Nej. Nu måste vi fortsätta med presentationen. Det här är Sture. Han bor hos oss lite då och då. Och då blir det av och på. Och där borta sitter lilla Tankereta. Ja. Så får mer blommor. Nej, Tankereta, inte det. Där tar vi lite senare. Så, ja. Tankereta, hon har bott hos oss. Ja, det är över 15 år nu. Ja. Dag Otto Flink, Kungliga Svenska Postverket. Ja, då var det då dags för lite eftermiddagsgymnastik. Och det är mycket trevlig sed vi har där på pensionatet. Och den brukar då ledas av Rut. Och nu vill jag se en glad ledare. Ja. Då är det gymnastiken. Sture, ska du vara med eller tänker du glädja oss med din frånvaro? Jag kommer. Tänk där, varför skulle jag plötsligt få må bra? Ställ uppe på ett led här då, ordentligt. Riktigt på led. Har du inga andra kläder? Har jag inga andra kläder? Nej. Ge fan i blommorna. Det är mina blommor. Då, min överraskning. Nej, nu kör vi gymnastik. Ställ uppe på led. Så börjar vi som vanligt med arma. 1, 2, 3, vifta. Ja, jag bryr mig inte om vilket, men vart fan ska du flyga hem? Vifta. Jo, jag tänkte... Nej, du får ta din överraskning sen. Sluta vifta, så tar vi bena. Djupa knäböj på detta viset, långt ner, riktigt långt ner. Riktigt, riktigt, jättelångt ner. Så hjärtat får jobba längre ner, Greta. Så hjärtat får jobba. Jag går inte längre ner för jag vet att vi ska upp igen. Blir det bara så här? Nej, nu kan jag inte hålla mig längre. Skiter han här så slår jag ihjäl honom. Nu måste jag bara berätta min överraskning. Men herregud, den heliga anden och Jesus och hans 29 lärjungar, vad är det för en överraskning? Vill ni veta? Ja! Är det riktigt säkert? Ja, vi vill väldigt gärna veta vad du har för överraskning. Ja, vi är ju jättespända. Ja, men sluta! Nej! Är ni så spända? Ja, då får jag ju berätta då. Idag... Är det min födelsedag? Vilket jävla skop. Grattis, kollega. Vad följer han? 11 år eller? Ett fyrfaldigt leve för Dag Otto. Hurra! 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 Ja, må han leva! Ja, må han leva! Ja! Presenterna. Ja, det är presentutdelning.
sketa till. Jag har inte köpt några presenter till dig. Jag visste ju inte om detta. Ja, det är ju ingenting. Det har jag gjort. Alltså, har du köpt det själv? Jag har gjort det. Ja, men det är inte så dumt. Nej. Då får man precis det man vill ha. Det är trygghet, trygghet, trygghet. Nej, säg inte. Jag har sprungit iväg och köpt en kamera. Det är mig! Han har fått en kamera! Precis det jag önskade mig. Var det där? Detta är inte sant. Jo, detta är en äktig kamera. Titta, jag skulle åtminstone köpa blommor till dig. Jaså, nej, det kan jag ordna. Nu tackar jag för visad uppmärksamhet här. Jag kommer att servera kaffe senare. Jaså, gymnastiken är alltså redan slut. Så det blir inget mer. Ja. Jo då, det gör det. Du ska få ett ordspråk utav mig. Mm. Bättre 10 äckel i skogen än en sture. Det är blommor! Det är mina blommor. Jaha, så tandfyll också. Nej, jag har dött. Goddag, goddag. Jag tror inte vi fick möjlighet att hälsa riktigt ordentligt på varandra där. Kommissarie Harry Rask, ja, känner du dig otrygg och darrig? Ty dig då till Harry. Trygghet, trygghet. Skulle jag kunna få låna din kamera? Nej, jag har precis fått den. Ja, men jag kan få låna den en liten stund bara. En liten stund. Oj, nu har det gått en liten stund. Tror du jag får låna den igen? Lite senare? Ja, kanske. Dicker du översticka? Efter din uppvisning hade det passat bättre med en konjak. Konjak, ja, vad roligt. Skål, din stolle. Stoll! Tror du man får låna telefonen? Det vet jag inte. Men jag kan fråga. Ja. Jag ser, har jag. Berta? Ja? Vad var det, Nils Egsko heter nu igen? Ella. Just det. Får Ella låna Nils Egsko? Förlåt? Nej, vad säger jag? Får ni se skolan låna telefonen? Ja, det går bra. Nej, får Ella låna telefonen? Ja, det går bra. Ja, just det. Det går. Nej, sådär. Får ni se skolan låna telefonen? Jag är för tossig. 336, tack. Ska vi se hur denna fungerar? Oh yes. Ja, hej, det är Ella. Nej, hon har inte kommit än. Men vet du, en av gästerna har en kamera som jag kan få låna. Ja, bättre bevis kan man inte få. Jag ringer dig igen. Hej, hej. Ja, gick det bra? Det gick mycket, mycket bra. Men vad gör du så äckligt? Sluta, nej, nej, nu får du städa upp. Va? Jag har inte slabbat allt det, och de här fina som ligger, alla de här fina som ligger här, de har inte jag. Nej, men jag, det, jag de är giftiga, fattar du? Gå in och tryck en banan i ansiktet så vi får lugn och ro. Banan? Ja, just det. Ja, är de, om jag ska gå och leta efter dem, så, eller, jag tänkte, är det en del som mognar och en del som inte är det? Är de, jag kan gå in också. Nej. Vad är det här för ett original? Jag vet inte, men jag är rätt säker på att hans föräldrar har klövar. Ja. Du, varför får Greta blommor? Varför tror folk att hon är du? Nej, men det där flicka lilla, det ska du inte bry dig om, de där blommorna inte. Nej. Varför får hon blommor, sa jag? Jag ger mig inte. Ja, det är lite känsligt det här. Och jag kan inte riktigt lita på att du håller tyst. Om du lovar att tala om för mig vad det är som är känsligt, så lovar jag att hålla tyst. Om inte du håller din del av avtalet, så håller inte jag min del av avtalet, och då håller inte jag tyst. Va? Det blev så krångligt så det begrep inte du. Nej. Inte jag heller. Nej. Men ja, varför får hon blommor? Ja, det är lika så gott att du får reda på det. Ja, säg då. Tant Greta har ringt in sin egen dödsannons för att se hur många av hennes vänner som skickar blommorna och är död. Du? Shh! Inte så. Men... Någon kan ju höra oss. Nu stannar detta oss emellan. Ja. Kommer det här ut, förstår du, då får pensionatet riktigt dåligt rykte. Herregud. Herregud.
Vad ska vi göra om någon får reda på det då? Jag vet inte. Ja, vi får tysta dem också. Ska vi slå ihjäl dem? Nej, nej. Jag tänkte... Hej! Leker du kua ljumma? Titta ut. Får man äta hur många bananer som helst, eller? Ja, då, det går så bra. Det har gått och ätit 4. Oj då. Nej, 7. 7? Du och en banan. Känns så naturligt. Ja. Vad gjorde du där när jag kö upp för? Det är något skumt på gång här. De där bägge, de pratar om någon som är död. Vem är du? Jag vet inte. Ja, visst, jag kan ha missuppfattat, men... Missuppfattat vadå? Här kan det inte skett ett mord. Mord? Då kan här finnas ett lik. Hej, ja. Då går Otto i ett. Nej, det ska du inte vara då. Du har ju med tryggheten själv. Det är säkert ingenting, fast det är nog bäst att jag undersöker lite. Så det... Och jag har fått lite ont i magen också. Är det inte brukligt att man skickar blommor omgående när någon har dött? Ja, just det. Då skulle här ju varit mer blommor. Ja, så varför? Men vad är det med honom? Det är väl med honom? Nej, det är ingenting. Det är ingenting. Han har bara lite problem med magsmältningen. Magsmältningen? Ed också. Då är det, men då kan jag prata med Edda Gotto. Får man slå sig ner? Ja, jag dricker surmjölk varenda dag. Det är inte gott. Men det ska ju vara så bra för magen. Magen. Varför ska allting handla om magen? Varför pratar vi aldrig om någon mat som är bra för munnen? Det har jag faktiskt aldrig tänkt på. Jag hörde att... Och surmjölk är då inte bra för munnen. Tvättarna det smakar. Ja, smaken är olika, som man säger. Funderar du på... Halsen tycker inte heller om surmjölk. Förlåt? Halsen tycker inte heller om surmjölk. Så fort den har kommit ner en liten bit så vill halsen skicka upp att det är. Men sin magen ska du ha och sitt. Det är så viktigt så. Och tänderna, tänderna, hur går det för de stackarna tror ni? Och tänk att bli indränkta i surmjölk varenda mane. Ja, det tål verkligen att fundera på det. Har ni tänkt på att om inte halsen och munnen och tänderna funnits, då skulle inte magen få någonting? Det kan ni fundera på. Surmjölk, fy fan! Känner ni henne? Jag känner ingen här, förutom den där Stures fru. Men det är inget som han vet. Jag hörde att ni är spekulant på pensionatet. Ja, det måste hända något nytt i mitt liv helt enkelt. Ja, vad arbetar ni med då? Jag är läkare. Ja, ska jag vara sjuksyster då eller? Där sket du i finservisen. Ursäkta mig, men pratar ni med oss? Lyssnar ni på mig? Det får jag säga. Ja, trevliga människor det där, verkligen. Varken hon eller han. Men trivs ni inte med arbetet som läkare då? Jo, visst, absolut. Det är mitt sociala liv som spökar. Ja, nu försöker jag se framtiden an då. Som läkare ser jag stora möjligheter i detta pensionat. Jag tänker utveckla det med lite medicinsk kompetens. Ah. Nu serverar jag snart kaffe här, men ni kanske hellre vill ha dropp. Ja, men detta var en märklig människa. Ursäkta att jag är lite nyfiken, men vad... Vad är egentligen problemet med ert sociala liv? Det är min hustru. Hon är otrogen. Ja, det är en sån soppa. Är hon otrogen? Med en sån man som ni? Ja, folk varnar mig därför att hon var lite yngre än jag. Hon jobbade som en läkarsekreterare. Och ja, sen gick det som det gick då. Hon var tydligen mer intresserad av en annan man.
Och vem är han? Det enda jag vet är att han heter Sandström i efternamn. Jag hörde när hon pratade i telefon. Hon frågade efter direktör Sandström. Och så förstod jag då av samtalet hur det hela låg till. Jag har gått omkring som i en dvala sedan dess. Och nu är jag här då. Förlåt mig, jag förstår inte varför jag berättar allt det här för er. Ni har säkerligen nog med era egna bekymmer. Nej, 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 jag är ganska bekymmerslös. Och dessutom är jag en god lyssnare. Ja, hjälper det er så får ni gärna prata med mig. Tackar, ni smickrar mig. Säg Ella. Ja, Ella. Ja, det är precis som han, vad heter han, Nils Eriksson. Förlåt mig. Ja, man blir ju lite påverkad av umgänget här. Ja, det spelar alls ingen roll. Ditt sura revben. Ja, så du herr revben. Hur ska vi göra med obduktioner och sånt? Ska vi göra det på köksbänken? Är det jag som ska köra ambulans? Men det verkar som du har någonting emot mig. Jag kan inte vara för någon som ska ta jobbet ifrån mig. Nej, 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 men ingenting är ju bestämt ännu. Nej. Ja, jag hörde att din fru har lämnat det. Alltså, var hörde du det? Här, örat. Det är en situation jag känner väl igen. Alltså? Jag har lämnat många karar. Brukar ta en vecka ungefär. Det är rätt jobbigt för dem. Mm. Ja, jag har ändå litat på min fru i 10 år. Jag menar, hur tror du då jag känner mig? Dum i huvudet. Nej, det är sveket som jag inte kan förlåta. Ja, ja, ja. Men var det du som ville gifta dig då? Jag tror att det var hon, men det var jag som anhöll om hennes hand. Nej, fan, så fick du hela käringen. Ja, ska hon gifta sig med den nya nu då? Nej, han har nog redan lämnat henne tyvärr. Var hon inte bra? Ja, hon kan i alla fall inte komma tillbaks till mig. Har du inget lokalsinne? Ni är verkligen lite speciell. Ja, det är du. Verkligen, så att då får jag stanna här om du köper pensionatet. Ja, just nu kan jag inte lova någonting alls. Nej, då har jag pratat med dig över en minut, inga nytta. Har du sett om Nej. Min... Vad har hon tagit vägen? Ja, så ni väntar på någon? Ja, det kan man lugnt påstå. Men den som väntar på något. Förra året var jag här med en fantastisk kvinna. Påminner väldigt lite om min fru. Alltså inte minst i ålder. De lite yngre damerna, de har något speciellt intressant. Jag skulle aldrig visa mig offentligt med en kvinna som var gammal nog att vara min fru. Alltså, vadå, brukar ni inte ha er fru mer hit? Nej, det är ju därför jag är så lycklig. Min fru är också väldigt lycklig. Eller rättare sagt lyckligt ovetande. Ja, så du ska köpa pensionatet? Nej, jag vet inte det. Nej, vad ska hon ha för det? 50 000. 50? Det är alldeles för mycket. Lita på mig, jag kan affärer. Kom här. Ja. Ska du göra så här, förstår du? Du går runt och antecknar alla fel och brister du kan hitta. Och så använder du det som ett argument för att få ner priset. Du vet, med affärer är det som med damer. När man väl har fått ner dem på rygg så tar man vad man vill ha. Och på ett sånt här ställe så ska du anställa unga vackra damer. För som chef så kan du ta dig vissa friheter. Ja, du är ju läkare så då kanske du kan hjälpa mig med en grej. Jag är nämligen allergisk mot nötter och sture. Förlåt mig. Jag får prata mer lite senare om min ursäkt. Ja, visst. Du är rolig du, Rut. Tycker du det? Nej. Synd. Tala om för mig när fröken Gustafsson kommer. Fröken Gustafsson? Jag låter säga att det är nu. God vän till mig. Jo. Hur har du det med kärleken egentligen, lilla Rut? Ha? Ja, har du tänkt att stöta på mig så är detta en rätt lämplig vecka faktiskt. Jaså? Ja, vi har ju en läkare här som kan söva ner mig.
Jag hade en liten affär med en dam som var gift med en läkare. Mm-hmm. Henne kunde han inte vårda så hon blev nöjd. Så henne fick jag operera. Än så länge pensionat Solrosen, snart sura revbenskliniken. Ett ögonblick. Det är en man som söker fröken Gustafsson. Vad fan? Ringer hennes festman hit? Säg inget om mig. Får du be på dina bara knä? Ja, bara sluta nu. Och kom med sanningen. Nej, nej, nej. Det är inte hennes festman. Det är din fru. Va? Hon är på väg hit nu, väst. Hur fan vet hon att jag är här? Hon ska ju vara vandra i fjällen. Jaha. Säg inte att jag är här. Nej. Ska jag ljuga igen? Nej, men... Jag har ju precis... Det är inte din fru. Det är fröken Gustafsson. Sture. Hallå, lilla dafsingen. Va? Ja. Och då ändrade planen. Men så, du kan... Ja, men det... Jag har ju hyrt stugan en hel vecka. Ja. Jo, jag förstår. Ja, ja. Adjö. Åh, visst är det roligt när det ringer folk. Ja, lite ändrade planer bara. Mm-hmm. Men det kan ju bli trevligt i alla fall. Vad säger du, lilla puta ut? Du skrämde mig lite innan. Du är rädd för din fru? Jag är rädd om mina pengar. Vid en skilsmässa får ju hon hälften. Och de miljonerna unnar jag henne inte. Miljoner? Just det. Nu kanske det skulle kunna passa och leka fru Sandström. Nu spyr jag. Nej, nej. Oj. Men oj. Tre, tre, sex. Ja, hej, det är jag igen. Nej, det går ingen vidare. Hon kommer tydligen inte. Ska jag förföra honom? Nej. Ja, men det är klart att jag vill att han ska åka dit. Men han... Jag ska försöka då. Ja, vi hörs igen. Han är ju så äcklig. Jag försöker bara spela lite svårflöt. Vi har visst inte hälsat. Hej. Jag heter Ella. Sture. Mm. Skål. Skål. Trevligt ställe det här, tycker ni inte? Ibland så. Fast det är ju lite ensamt, tycker jag. Ja, det är lite ont om snygga karar här, om man säger så. Men vad gör en stilig man som ni här? Mm? Just nu så måste jag gå och skita. Vilket as! Mycket bra partat. Jag visst. Jag är dags. Där ser du. Trygghet, trygghet, trygghet. Åh, det svinet. Han ska få vad han tål. Hörde du vad hon sa då, Otto? Nej. Det svinet ska få vad han tål. Fy fan, då är det något skumt på gång i alla fall, vet du. Är Ella en skummis? Hon ska mörda någon som är ett svin. Ska hon slakta en gris? Vi måste stoppa henne. Hopp, nej, det vågar jag kanske inte. Tillsammans kan vi... Är kaffet färdigt? Ah, där kommer hon. Jag tror hon vet någonting. Ursäkta mig, frun, men... känner hon Ella? Uh-huh. Vet hon om Ella ska slakta? Varför något? Känner du Berta då?
Hur så? Nej, jag bara undrar ifall ni har sett något speciellt här eller om det kanske saknas någon eller så. Ja, här saknas riktiga karar och en bukett blommor. Nej, begrepp jag inte. Och varför blir jag inte förvånad? Och varför blir hon inte förvånad? Kaffe! Henne ska du passa dig för. Vad? Är ni båda gifta? Nej, vi är bara kompisar. Nej, det är inte vi. Det är en annan hon pratar om. Så det... vi två är inte tillsammans, nej. Har han inte sin fru med sig? Nej, han har inte det. Varför inte då? Ja, hon har väl annat för sig. Hon har annat för sig. Min man är inte med han heller. Alltså? Han dog för 18 år sedan. Ja, ja, då är det nog därför då, ja. Jo, ursäkta att jag frågar, men har ni någonting emot Sture? Hur så? Han såg att ni gav honom några svarta blickar här ute. Ja, på tal om blickar. Kaffe, någon? Ja, tack, skulle vara gott. Lite lugn och ro, tack. Lugn och ro, har vi det här? Ja, det är hela nej, det kan vi ha. Nej. Det får ursäkta, jag var tvungen att undersöka. Ja, som kommissarie så måste man se sig om så här. Så det ser alltid lugnt och ja, det ser bra ut. Så att, ja, kan jag ta kort på det? Kan det se ut som en omelett? Alla har tydligen sina problem. Ja, somligas problem går nog dessvärre inte att lösa. Jag undrar, Sture, är han närgången mot dig? Nej, det kan man verkligen inte påstå. Han tyckte inte om vintern. Förlåt? Min man, han tyckte inte om vintern, sa jag. Nej, sommaren är ju bra mycket skönare, det är den ju. Det var på vintern han blev dålig. Jag trodde inte han skulle leva över julen, men han kämpade på och kämpade på i kylan. Och jag sa till han, släpp taget, det är över nu. Han fortsatte med sin hosta och sin prostata. Sen kom våren och det blev varmt och skönt. Då dog han. Jag förstår inte hur han tänkte. Ursäkta, men hur mår du egentligen? Jag ska säga dig att jag är rädd för mig själv. Så jag tror att jag skulle kunna döda den mannen som tog min fru ifrån mig. Ja, det förstår jag verkligen. Nej, förlåt, men jag måste vara lite och tänka så jag tar en promenad. Ja, visst, absolut. Jag skulle verkligen kunna döda den apan. Där ligger kameran, ja. Hej, ligger du kvar och gömma igen? Hej. Nej, men titta, det är ju kamera, Dag Otto, som vi letar, vet du. Jag låg inte bakom trät eller låg här, så har vi letat. Är du glad nu? Jag har hittat den. Går vi hem. Gå. Jag har hittat en misstänkt. Han. Är hon en han nu? Jag hörde honom säga att jag skulle kunna döda den där apa, sa han. Vilken apa? Kan vara vilken apa som helst, vet du. Åh, jag har lite ont i magen. Ja, nu gör vi så här att jag går och letar rätt på Ella och så pressar jag henne riktigt ordentligt på information så får du ta och prata med honom. Vad ska vi prata om? Ja, prata om allt möjligt, bara för fram bevis, vet du. Då tar jag och smyger lite för sig. Hoppa lång. Skulle vi kunna prata lite? Om vad då? Till exempel allt möjligt. Alltså, ursäkta mig, men jag försöker faktiskt läsa en bok här. Inte mycket bilder en sån bok, nej. Det här är en bok om läkarvetenskap. Läkarvetenskap?
Men mår ni inte bra? Jo, men inte bananerna. Bananerna? Ja, det känns som att bananerna åker all i magen. Åh, oh, nu är det en banan som ska köra med en annan banan! Och nu tutar alla bananerna! Men det vill jag bara att ni ska veta. Att jag är ingen apa. Alltså, jag tror att någon skulle behöva ta hand om dig. Nej, jag vill inte prata nu. Jag behöver vara i fred. Lämna mig! Han är Yngve Gies. Han sa att någon ska ta hand om mig. Så vill inte jag ha det på min födelsedag. Vad är du för en människa? Är du en ynkrygg? Jag går inte ingen ynkig. Jo, det tror jag. Jag går inte. Jag tror jag har den rätta medicinen för detta. Så det, här ska du få se någonting. Detta är mitt tjänstevapen. Har du en pistol? Ja. Eller ja, man kanske kan säga att jag glömde lämna tillbaka den. Men, ja. En pistol? Jag vet inte, jag tycker det var lite roligt. Vill du röra den? Ja, du kan få hålla den om du vill. Och så, den är tung. Den är tung. Så. Hur känns det nu då? The man got to do what the man got to do. Ja. Hansa! Inte sitta på folk! Varför är det då? Ja, men det kan ju gå, ett skott! Är det en riktig pistol? Det är klart han är riktig. Oh, ja. Förstår du vad detta betyder? Det kan smälla det som helst! Nej! Inte detta! Detta, vad detta betyder för mig! Du kan tänka dig vad jag avlånga i sina äckliga små ansikten mina kollegor kommer bli när de får läsa om hur Herr Rask fångade mördaren på pensionatsrosen. Då kommer de böna och be om att få mig tillbaka så att jag kan ge dem min trygghet. Men var inte du pensionerad? Oh, jag kanske inte ville bli dig. Jag kanske blev tvingad. Mina jävla kollegor, de förstår sig inte på min storhet. Men det här, Dagoto, detta är min sista chans till upprättelse. Kan du förstå det? Det är en icke-pistol! Ja, oh, det är det. Nå, hjälper du mig? Jo, absolut! Jaså? Men inte just nu. Varför inte då? Bananen har lagt in högsta växeln och på väg ut mot målhakan! Du bjuder hälften för pensionatet och sen så prutar du på det, förstår du? Jag är oerhört tacksam. Jag har nog misstagit mig på er. Ni verkar vara en mycket, mycket sympatisk människa. Vill ni verkligen hjälpa mig? Så sant som heter Sture Sandström. Men nu tyvärr måste jag gå och sätta mig en stund. Ja, visst. Absolut. Ja. Sture Sandström. Ja, jag hörde nog hur Berta pratade om det. Då kommer att någon kommer att bli tystad. Dumheter. Dumheter? Ja. Det här ska jag gå till botten med. Har det kommit några fler blommor? Nej. Berta, jag får prata med dig. Inte nu. Som jag har bajsat! Det ska inte förvåna mig om det börjar växa bananer på dass. Nej, det här går inte längre. Vi måste alla få reda på hur det ligger till här. Det har kommit ut ett elakt rykte här att någon är död eller någon ska mördas. Och att någon som lägger sig i min försäljning av pensionatet. Ja, det begriper ni allihopa att det här är fel. Åh, det begriper vi att det är fel. Man får icke mördas. Ja, precis. Ja. Två är ju helt besatta av brott. Då är det någon som kan brott, säger jag. Ja, vill ni ha ett brott? Prata om att ha ö. Herregud vad jag trött på den människan. Ja, jag får prata med dig nu. Inte nu. Det är råttor i köket. Jag skulle vilja prata ett par ord med direktör Sture Sandström i Enrum. Aj, aj, aj! Ja, men vad är det för... Magen! Ja, synden straffar sig själv! Ja, just det! Aj, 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 aj. Nej,
Herr Walten är ju läkare, ni kan hjälpa honom. Nej, tyvärr. Jag är ledig idag. Nej, nu får du ta och ställa upp, Yngve. Ja, men det var de självaste djävulen att du inte kan sluta kalla mig för Yngve. Du vet mycket väl att jag heter Walter. Nuff, nuff. Det blir lite fart i den gubben. Så Sture Sandström, jag kommer och... Men vad är det som händer här egentligen? Fråga Knoll och Tott. Kom här Sandström, så går vi till er stuga. Ja. Nej, nej, ta in han i min stuga. Så går jag in i köket och kokar upp lite vatten. Ja, ja, men hjälper det? Det vet väl inte jag, men jag ska ha kaffe. Oh. Jävlar, nu börjar det hända grejer här. Så jag tror det är bäst att du får en egen pistol. Ja, så du kan känna dig trygger. Ja, vi gör så här. Vi gömmer min pistol på ett ställe för att vi båda får tillgång till den. Det är trygghet, trygghet, trygghet. Så, nu ligger... Vad gör du? Ingenting. Ja, ja, er kan jag ändå stå ut med, men nu har vi fått problem med intelligentare varelser. Ja, det är råttor i köket. Där är en! Du fick den. Får jag den? Ja, ja, det är min födelsedag, ja. Det är det många fler i köket om du samlar på dem. Du kan hjälpa mig att fånga dem för du vet hur råttor tänker. Var det en till? Nej, jag tänar. Du, den råtta i köket är så stor, den kan du inte trampa ihjäl. Då bygger jag en fälla. Kan du det? Kan jag? Har du ost? Ja. Yeah. Ja, bra. Jag är sugen på lite ostsmörgås. Då ska vi se här. Jaha. Sådär ja. Då var fällan klar. Nej. Nu blir det inte roligt för den åttan. Är du så händig? Kan ingen tro när jag ser det? Nej. Nej, du ser rätt nördig ut. Nördig? Inte nödig, det har du redan klarat då. Gjorde du så bra så till och med flugor har spytt. Oh, ja, då får du hjälpa mig med en grej till. Har du väl lånat kameran? Nej, det vill jag inte. Brevlada har ramlat ner. Kan du sätta upp den? Om jag kan sätta upp en brevlada, jag är ju bebär. Ja. Var har du den? Vad tror du? I brunnen. Jaha. Herre, den står ute vid stora vägen. Jag cyklar med dig dit. Ja. Kan du cykla förresten? Om jag kan cykla? Jag är ju bebär. Ja, men kan du cykla? Jag har blivit många mejl med den lilla cykleten. Förstår du? Både fram och tillbaka. Man var i hela friden. Här är ju frön i glaset. Frön? Kan Sture blivit förgiftad? Märkligt. Helvete! Vad var det som small? Det är långt! Jag menar, jag är här. Men så kan du känna dig trygger. Vad har hänt? Vem är det som öppnar champagne? Det har skett ett mord! Då kommer det med blommor. Men det finns säkert en bra förklaring till det här. Vem är det som skjuter här? Just det, precis. Vem är det som skjuter? Ja. Nu tar jag befälet. Ja, då blir här riktigt livsfarligt. Sätt nu detta en brottsplats. Sätt polisiärt omgår. Sätt för helvete nu jävla. Vilka är det som fattas? Ja, det är Dagoto, Sture och Rut. Och en bukett blommor. Ja. Det är väl ingen av oss som har ett vapen med sig här? Nej. Jo, jag har det. Va? Då är det du som har mördat. Det är väl ingen som har blivit mördad? Helvete, min pistol är borta. Och varför har du en pistol med dig? Det verkar misstänkt. Alltså, du menar alltså att någon har blivit mördad med din pistol? Med ditt tjänstevapen? Ja. Hur förklarar du det för polisen? Jag är polis. Då får du försöka förklara det för dig själv om du kan.
De heter sina amatörer, vet du. Nej, nu gör vi så här att du får ta och gå ner och se efter om Dagotto och Sture är kvar i sina stugor. Ja, jag vet att du är huvudmisstänkt i detta, men du får lite dispens. Ja, tror ni inte att pensionatet har någonting med det här skjutet att göra? Nej, och ni andra, ni stannar kvar här. Så gå och sätt dig. Vad står du upp och gör? Gå och sätt dig här. Och jag vill inte börja för höret än så. Letar vi efter en vettvilling? Ja, just det. Då tror jag att jag har en lösning. Så? Här finns en som är opålitlig. Vem då? Du! Sture och Dagotto är inte i sina stugor. Åh, herregud! Ja, då ska du ha tack för hjälpen då. Ja, allting går ju med lite våld. Är det han som ska ha skjutit Sture? Det var gott att få det gjort. Jag har retat mig på den länge. Ja, det var gott att få det gjort. Det kan vara ensamt sånt. Dagotto, vad i hela har du gjort detta? Här ser du en som kan. Ja, döm inte hunden efter vad han har i håret. Mm. Vad har ni gjort? Dagotto har satt upp brevlåda. Ja, så är det det jag har, ja. Men då vet ni inte vad som har hänt. Jo då, den är uppe nu. Har blivit mördad. Och? Mördad? Ja. Då blir det inget mer hånglande med honom. Det är klart att ingen har blivit mördad. Jaså? Jaså? Sture har förmodligen blivit mördad. Alltså måste någon av er här vara mördaren. Ja, om ingen annan erkänner så gör jag det. Det är en merit att få bort en sån som han. Men skjut! Ja, det tycker du mig egentligen. Halt! Jag förbjuder er att gå härifrån så sant som jag heter Harry Rask. Säg det en gång till. Jag förbjuder er att gå härifrån så sant som jag heter Harry Rask. Hej, det fungerar inte. Han har auktoritet som en istapp i vårsol. Som kaffe! Jag tror nog att det finns fler här som har motiv. Inte sant, Walter? Walter? Var det inte så att ni sa att ni skulle kunna döda den där apa? Ja, döda apa sa du. Nej, vet ni vad? Och ni då? Ni sa att det där svinet ska få vantår och så. Mm, ni skulle slakta gris. Slakta? Ni anklagar inte mina gäster. Jaså? Kanske vi kan anklaga det istället. Vad kan vi göra? Anklagad? Ja, du verkade faktiskt inte särskilt förtjust i Sture när jag kom förut här. Du sa att du bryr dig inte om Sture. Han är som han är. Men nu är han inte som han var. Men nu är han död! Ja, men för det första vet vi inte om den där förbannade Sture är död. Nej. Eftersom vi inte har hittat någon kropp. Nej. För det andra så kan ju inte en pensionerad polis leda en utredning. Detta är ju fullständigt absurt. Verkligen, jag tror att med sådana här gäster på pensionatet så blir det svårsålt. Nej, men ställ herr Walter, det här brukar ju vara så lugnt. Lugnt? Nu har ni retat upp honom! Dagotto etas inte. Nu får det vara slut på de här fantasierna. Sture och lock ner till byn eller någonting. Så, gå ni iväg till era stugor så ska jag reda upp det här. Jag kommer tillbaka. Vi kommer tillbaka. När kommer vi tillbaka, hej? Jag trodde att sådana som de där två bara fanns på film. Dagotto? Nej, inte så högt. Var är Dagotto? Jag är långt härifrån, hoppas jag. Ja, han är inte så dum ändå. Han har hjälpt mig att fånga råtta i köket. Ja, då hade jag hellre behållit råtta. Ja, och sen han och den där kommissarien kom hit så har det varit upp- och nervända världen. Nu vill Walter aldrig köpa pensionatet. Men Berta, jag vet inte. Har du tänkt över detta? Vill du verkligen sätta och glo på kungen resten av livet? Vill och vill. Det är inte alltid man får som man vill. Nej, men om du får som du vill, vill du sälja då? Ja, jag kanske måste. Ja, jag kanske måste ha de där pengarna. Hur mycket då kanske? Ja, kanske 3 000. 3 000? Ja, reparationen av köket blir mycket dyrare. Och nu ska det till ett mirakel, ska du veta, om jag ska ro det här i land. Ja, jag sker ett sånt. Då kan jag tänka om vad det gäller försäljningen av pensionatet.
Är det säkert? Ja. Hoppalong! Vem var det som opa? Är du här nu igen? Han är ju som en levande jojo. Den kvinnan gör mig ängslig. Vill du se en förvånad råtta, ska du gå in i köket. Är åttan förvånad? Har inte du varit förvånad när du skötit det med en kanon mitt emellan ögonen när du ska äta ost? Jag visste väl att fällan skulle fungera bra. Ja, alltså bra och bra. Du har inte fångat råtta, du har spritt ut den i köket. Ja, ja, men nu måste du blunda. Vadå för? Varför? Du får inte se när jag gömmer den här pistolen där. Skojar du eller är du så dum? Jag skojar inte. Herregud, jag börjar nästan gilla det. Ska vi komma? Nej, herregud, jag tycker bara det är roligt att du livar upp ett lite här. Tjo! Ja, så har du hjälp med. Med brevlada och råtta. Musar rör du inte. Talar du inte om detta för Berta, det vi har gjort i köket innan jag hunnit städa upp? Så nu har vi en hemlighet ihop. Det måste jag berätta för Harry. Nej, nej, det har gått och snälla. Hallå, ursäkta mig. Jag heter Carl Persson. Va? Och det gäller Greta Karlsson. Ja, ett ögonblick du. Och det är en sak som I bör veta. Ett ögonblick sa jag. Det är lika bra jag säger först som sist. Ett ögonblick! Och jag vill säga det att jag hör lite dåligt. Det är lika bra jag säger direkt så folk släpper skrika. Tack. Och jag beklagar sorgen. Va? Greta var en mycket god vän för mig. Jaså, hon har vänner? Ja. Ja, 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 ja. Jaha. Ja, ja det... Det var tråkigt, detta. Oh, vi ska alla den vägen vandra. Ja, och varför har du vandrat hit, din förbannade gubbe? Vad sa? Varför har du kommit hit? Jag Greta och bodde här de sista åren. Ja. Ja, eftersom hon inte har några anförvanter, då förmodar jag att hennes tillhörighet är de illa klar här. Ja, käringa mig. Att saken är det att hon lånar några naturböcker om mig. Ja. Och nu vill jag ha tillbaka dem. Gå hem! Gå hem så skickar jag dem på posten. Nej, jo, det gör vi så. Jag talar med henne nu. Fan! Ja, då får jag gå och fråga henne hur vi ska göra med detta. Då fråga henne? Ja, alltså... Berta, hon som äger pensionatet. Jag ska fråga henne hur vi ska göra. Och vad är orsaken? Orsaken är att du ska ha dina böcker. Jag menar dödsorsaken. Och då stannar hjärtat. Ja. Det brukar göra det när folk dör. Ja. Jag har inte tid med den där hemligheten. Jag är mitt uppe i en utredning. Vem är det? Hur ska jag kunna veta det? Jag fick ju inte titta. Goddag. Detta är kommissarie Harry Rask. Dag Otto Flink, Kungliga Svenska Postverket. Det har blivit många mil med dessa benen. Jag hör lite dåligt. Det är Carl Persson och bekant är Greta Karlsson. Ja, förlåt då. Och det var tråkigt detta. Nej, det var roligt. Jag fick en kamera. Tråkigt? Vad är det som är tråkigt? Och det som är Greta. Ja, hon är tråkig det hon. Och hon är mycket god vän till mig. Va? En god vän? De har väl blivit osams. Och då var så?
Har du blivit osams med Geta? Osams? Ja. Hon är ju död. Död? När i helvete då hon? Då hon nyss? Vet du vad det var som hände? Jag är ju kommissarie. Så att jag borde ju veta detta. Kommissarie? Har det skett ett brott? Vad säger du? Ett brott? Det kan vara Sture som har mördat Geta. Fast hon levde ju när vi trodde Sture var död. Så det är nog Ella, hon som har samma namn som Nils Eriks ko, som är mörderskan. Ja, för hon sa hon skulle slakta och så har hon en kompanjon som har samma namn som en gris. Jag pratar hellre med honom det här. Greta, är hon mördad? Förmodligen! Mördad? Nu har jag två lik, Toto. Hur många behöver vi? Se, va? Där sitter han. Ja. Då säg till honom att du har slängt böckerna. Nej, jag kan inte ljuga honom rakt upp i ansiktet. Ljuga han i ryggen då? Vi måste ju bli av. Kolla, kom in några fler blommor! Kom, tack Greta, kom. Tack Greta, lilla. Nu går vi in i köket. Carl Persson har kommit hit. Carl Persson? Ja. Ja, titta. Där sitter den jävla talibanen. Ska jag se? Nej, men herre, du är ju död. Kom, tack Greta, kom. Vad vill han? Han vill ha tillbaka sina naturböcker. Naturböcker? Ja. De har jag fått utav honom. Det är mina böcker. Nej, men du är ju död, kärring. Du måste gå in. Släpp mig, säger jag. Släpp, säger jag. Jag ska ge handen. Det ska jag ge. Har du gett mina böcker? Det är förfärligt det här med Greta. När hände det? Och varför är det ingen som har sagt någonting till mig? Det här kan faktiskt röra sig om ett mord till. Ja, och mördaren kan vara Sture eller Yngve Gies. Ni två ska inte tänka så mycket. Det är inte bra för er. Nej. Nej, och ska ni leta efter Sture? Prova i Ullared. Nu är vi så här att jag tar och skogar Ella och Walter, så får du ta och skoga henne. Jag syns, va? Hej, är tjocka här. Sitt kvar här så ska jag hämta era böcker. Ja, det går bra. Låste in kärringen i skafferiet. Ja, det var bra. Nu måste vi hitta de där böckerna och få iväg den här gubben. Ja. Det här får gå lite namn. Han gör ju så sagolikt, lilla gubbar fan. Men nu ska jag nog i alla fall se ifrån en gång för alla. Ska han veta. Carl Persson, detta är Gretas ande som talar. Vadå, ande? Jag vill bara säga att du är en förbannad snålhög. Och naturböckerna är mina. Rör du böckerna så hamnar du i hela helvetet. Och fick du bara låna dem? Jag har förhäxat böckerna. Det gjorde gott vid han. Nu ska jag få stryk. Vem var det? Sover du? Hej! Nu har vi T-lik! Jag hittar bara tre böcker. Här,
Här, vakna nu. Titta. Här är Gretas böcker. Jag vill inte ha de hemska böckerna. De är förräcklade. Jag vill inte ha dem längre. Den är Dan Gola till världshistorien. Vad säger du? Där sitter han inte. Det var väl inte du, sa du? Han var i alla fall väldigt tyst. Ja. Vänta nu, när jag kom in här så var det en mystisk figur med en filt över sig som försvann in där. En filt? Ja. Vad kan det betyda? Han kanske fös. Vi letar alltså efter en mördare som är utklädd med en filt. Ja. Nu ska vi se, vi har Sture, Greta och så nu då han. Då har vi tre lik, Toto. Men ingen kopp. Hur fan, vi letar efter en massmördare, vet du. Det här är stort, det här är riktigt stort. Nej, inte så stort är det inte. Äter du likerna och fiskna till? Nej, hur lever hon? Då har vi bara två lik kvar. Har han gått? Har han gått? Hopp, det gick ett lik till. Ja, men vi har i alla fall ett lik kvar. Sture. Det är säkert Carl Persson som är mördaren. Han är så trög innanför ögonbrynen. För 5 år sedan frågade jag hur han mådde. Och han grunnar på svaret än. Jag kan hjälpa till. Nej, frun kommer aldrig på tal. Det är alldeles för farligt, förstår du. Jag kan försvara mig. Nej, det tror jag inte. Får jag hjälpa till? Ja! Då går jag på spaning. Sa du vad gammel jädra gjorde? Hon slog mig på benet! Nej, slog hon på knät. Nej. Nej, det har gått och vi måste lägga upp en plan för detta. Min teori är ju att Ella och Walter är de skyldiga. De kommer förmodligen prata med varandra om mordet och då ska du och jag tjuvlyssna, förstår du? Jag kan smyga på dem hela tiden. Nej. Det är bättre att du smyger på dem hela tiden. Nej, men de kommer inte säga någonting inför oss. Alldeles för stor hotbild, vet du. Nej, en års måste klä ut sig. Och sen kan det ju hända att det dyker upp en okänd gäst här. Så vi inte känner igen oss för vi har klätt ut oss. Det var inte så du tänkte. Nej, det finns ingen okänd gäst. Jaha, ska vi leta upp en sån också? Nej. Vi kanske kan ta han under filten. Det har gått upp. Det jag menar är att du kan klä ut dig till en okänd gäst. Jag vet, och tjuvlyssna på alla och allt när de pratar om mordet, men du kanske inte kan klä ut dig till någonting som man inte känner igen. Jo då, jag hittade en massa kläder här inne. Jag kan klä ut mig, ser du. Ja, det är bra. Ja, jag hittade dem när vi skulle fånga åttan. Vilken jävla råtta! Jädra käring, slå i sig i helvete fort. Vad gör du här egentligen? Ingenting. Du ljuger? Nej, jag inte. Jag ser att du ljuger för du tamlar. Tamlar? Ja. Typiskt Karin när de är nervösa. Står de med näven i byxofickan och tamlar. Du? Han står här och ljuger. Och tamlar. Ja, och sen när du och den där posttjänstemannen kom hit så har det varit upp och nervända världen här. Det är lika så gott att vi reser härifrån. Du kan sitta hemma och tamla. Ja. Alltså, vi tänker inte finna oss i att vara misstänkta för någonting som vi inte har gjort. Ja, nu är det så här att det här är en pågående polisutredning och i bägge går inga stress. Mm. Då kanske du kan tala om för oss vad som händer. Yeah. Vad gör du nu till exempel? Han tamlar. Hej! Jaha! Jaha, nu tror jag bestämt att det dyker upp en okänd gäst här. Som jag träffar innan. Jag kommer gå ner till min stuga, men ni pratar på som vanligt. Herregud. Jag tror du är det roligaste
smartaste människa jag vet. Bjälleklang, bjälleklang. Men nu är måttet rågat. Nu går vi härifrån. Vi? Oh, förlåt mig. Förlåt. Nej. Nu glömmer vi det här. Ja, för jag har en liten överraskning. Ja, jag bjuder på middag ikväll. Nu vänder vi blad och går vidare. Varför ska du bjuda dem på middag när du knappt har råd att äta själv? Är du med här? Va? Idiot. Tomtefar. Att tiden går fort när jag blir gammal. Men detta tar nog priset. Nej. Titta, det är jag. Det är jag Bote som har klätt ut. Det är jag som har klätt ut, va? Ja, du är rolig du. Ja, det är jag. Ska jag berätta en rolig historia? Jag har en känsla av att vi inte slipper. Ska du berätta historien, eller? Jag får väl tänka ut någon först. Finns det någon diagnos på honom? Nej, tyvärr så långt har nog forskningen inte kommit ännu. Ja, du... Den är för rolig! Men den har jag hört. Det kliar långt in i gallan. Du är ju läkare. Ja, jag visst. Vad gör du när du blir sjuk? Jag går väl till en annan läkare. Det var det jag trodde. Du litar inte på dig själv. Aj, nu rök ryggen och... Ja, men hjälp henne då. Ja, visst. Ska jag hjälpa tant? Ja. Ja, visst, kom. Ja, så kom. Doktor, nu tror jag vi blir tvungna att gifta oss. Nej, nu har mina underbyxor rasat ner. Kan han hjälpa mig att dra upp dem? Nej, verkligen inte. Fegis. Men jag kan hjälpa frun. Ja, jag når dem inte själv. Nej. Jag trycker inte upp dem bara så de försvinner. Har hon börjat? Ja. Eller kan hon dra lite till? Ja. Stopp! Jag får inte dra upp dem så högt så jag blir yr. Blir ni yra någon gång? Nej, det är bara vi gamla oslingar som blir det. Jag hör att jag har sagt att det ska vara nyttigt att dricka mycket vatten. Ja, visst. Vatten är en mycket underskattad medicin. Jag brukar rekommendera 8 glas om dagen. Men då ska man dricka det ljummet, inte kallt. För då kan det få motsatt effekt. Då rekommenderar jag att man ställer ett glas på kvällen så det får stå över natten. Då syresätts det nämligen. Detta ger en mycket, mycket god effekt mot just yrsel. Du tappar hår. Är han lika hårlös på resten utav kroppen? Vet ni vad? Hur gammal är du? Ja, jag är... Nej, inte du. Du. Ja, jag är 40. Ljug inte. 45 då. Jag är 50 år. Äldre än du. Alltså, nu är det inte lönt att göra sig till. Förlåt mig. Nej, men förr då kunde det väl hända att det låg lite tid framför spegeln på morgnarna. Ja. En visste ju inte om jag skulle träffa en man, så det var ju lite spännande. Vet du hur länge sedan det är som någon friade till mig? Det är 60 år sedan. Så du förstår att det blir inte många sekunder framför spegeln i morse. Hur gammal vill du bli? Ja, men jag vet faktiskt inte. Det räcker med 85.
De sista 10 åren de har varit meningslösa. Jag gör bara samma saker fast långsammare. Men dagarna är väl ändå lite olika, va? I söndag slog jag upp ett sår i pannan. Och det enda spännande på måndagen var att se om det hade läkt. Och det hade det, så var det som vanligt igen. Ja, men det här är i alla fall ingen vanlig dag. Det skulle vara trevligt att äta en finare middag tillsammans med dig. Nej, jag äter hellre ensam. Pistolen kan ju inte bara vara borta. Den måste ju finnas någonstans. Ja, men titta, här ligger ju pistolen. Jag såg det först. Det är någon som har skötit med den här pistolen. Aha, det var det som small förut då måste ha gjort. Nu är mördaren närmare. Jag kommer skicka in den pistolen på analys. Sen har jag bevis. Får jag be herrskapet om era fingeravtryck? Va? Jag kom hit och doppade er tumme här i rödbetsdricka och så kan ni trycka här på pappret. Ja, vi gör som man säger. Vi är i alla fall oskyldiga. Jag har satt fast sådana mig. Jag tar det här bevismaterialet här och slår in den i detta paketet och så ber jag posten komma och hämta det sen. Titta så bra det blir där. Jag lägger den här på disken. Så där. Jag hoppas att jag aldrig mer behöver se dig efter detta. Yngve Gris. Kossanella. Ursäkta att jag frågar, men finns det någon plats i det här området som du inte tänker befinna dig på den närmaste tiden? Hur är det så? Där tänker jag i så fall befinna mig. Gör du det? Men rör inte pistolen som är där i pappret, för det är bevismaterial och får absolut inte komma bort. Nu går de rätt i fälla. Är de skyldiga så kommer de väl att ta den pistolen och då jävlar tar de på bar gärning. Vad gör vi nu? Ja, du gör ingenting. Som vanligt. Men när du var iväg och firade jul så har jag i princip löst detta fallet helt själv. Är fallet löst? I princip, ja. Gattis! Ja, tyst, jag måste tänka. Hurra! Tyst! Jag håller på att lägga upp en fälla här och jag behöver inte din hjälp. Jag måste koncentrera. Sketa ty, jag behöver nog din hjälp. Det finns faktiskt en liten sak du skulle kunna hjälpa mig med. Du vill att jag ska vara dumt. Dumt! Nej, det är så här. Jag har lagt pistolen i detta pappert där. Det jag vill att du ska göra är att gå hit bort. Amen. Gömma det här bakom. Så. Titta däråt. Amen. Sen när Ella och Walter kommer gå under så här för att ta upp pistolen. Ja, som ligger här. Ja. Just det, och där ska den ligga, förstår du. Ja. Så att när du ser dem, då vill jag att du vrålar Harry! Och då hoppar jag ut och dagar där och tar dem på bar gärning. Mm. Tror du att du kan hjälpa mig med det? Nemas problemas. Lätt som en plätt. Ha i ask. Och så lägger du det jag visar förut. Kan du gömma det där jag visar? Dagotto, du kan... Dagotto! Ja, det har ju inte kommit någon än. Harry Rask, att du inte bara ger upp. Hade varit lättare att dressera en mögelost. Dag Otto, får jag fråga dig, vad ser du när du tittar däråt? Jag ser ätan som inne. Där är den sista buketten blommor. Och sen är det en massa änder som ligger och nana kudder. Jaha. Och titta, det är nog en liten goda. Titta där, ja. Men då kommer nästa fråga. Ser du receptionsdisken eller pistolen? Däråt. Däråt, ja. Den kakan är ju däråt. Titta däråt då! Och så gömmer du det på den fläcken där! Säg det då. Ha i ask. Bara lugn nu Harry. Nu är allting på banan. Nu ska du bara vara... Nej, man var i helvete.
Nej, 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 nej. Ja, nej, man visst, det är man visst. Pistolen är borta. Ja, det är... Jag är så trött. Fy ni helvete trött. Herregud, jag orkar inte längre. Orkar inte. Fy fan! Där är du ju. Varför ska du bjuda dem på middag när du knappt har råd att äta själv? Jag tycker det är lika dumt som att köpa vita byxor till en albino. Ja. Va? Jag är görtrött. Är du trött? Gå och lägg dig då. Nej. Ja, men jag tar hand om detta nu. Det händer ju ingenting. Om det finns en mördare, vilket jag inte tror att det gör, så ska han fångas nu. Är det någon som har sett något misstänkt? Ja, det har jag. Ja, men säg det då. Alltså, det var en mystisk figur med en filt över sig. Ja. Som plötsligt bara försvann. Jaha, då får vi söka igenom området. Det får vi göra. Följ med mig här. Harry, pistolen är borta. Det är synd. Annars kunde jag skjutit mig. Sture! Herregud, jag trodde aldrig att jag skulle bli så glad att få se det. Sätt dig, sätt. Men lille, vem var du fryser? Var har du varit? Vad är det som har hänt? Det var upptaget på rethuset. Så jag fick springa ut i skogen jävligt försiktigt. Där har jag suttit och tryckt under en gran i en timmes tid, både spytt och hetat. Då ska jag gå och hämta en lite rödbetsdricka åt dig. Nej! Inte rödbetsdricka! Nu måste jag ta dem för alla andra att du lever. Walter! Walter! Filt! Är det han? Men... Nu sätter du skruvstädet! Vi har fångat mördaren! Han sitter i skrevstödet! Ja. Äntligen! Tack så mycket! Tack, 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 tack! Mina damer och herrar! I detta nu har jag, kommissarie herr Rask, fångat den som mördade... Du? Det går jävligt bra nu. Lever du? Aldrig får den vara glad. Vem har lagt frö från änglatrumpeten i det här glaset? Ja, det är inte konstigt att Sture mår som han mår om han har druckit utav det där. Dessa fröna har jag lagt i glaset. Va? Ja, fast inte i Stures mag. Din förbannade tändsoldat! Du, din lilla vässla, packar iväg härifrån. Nu är allting bra igen. Bra! Ser jag ut och må bra? Nej. Du borde bajsa. Jag jävlar med sket ut allt jag hade i mig. Nästan. Sätt in den jävla tändsoldaten att han är livsfarlig. Walter, vänta lite nu. Ja, men Sture mår ju inte bra. Och jag är ju faktiskt läkaren, så... Va? Nej, jag visste det! Vad skjut sönder skiten bara! Hej! Nu fungerar den inte längre. Det var inte så lustigt. Det var ingen rolig present. Varför ger vi en pistol till en som vi tror att du? Du vill den vara på den säkra sidan. Som tur är så har jag min läkarväska med mig i bilen. Jag går och hämtar den, så kan jag ge Sture lite hjälp. Ja, annars kan jag ju alltid hjälpa till. Jag har hjälpt till med att sätta bevlådan och fånga åttan. Vilken jävla råtta! det måste jag visa. Nej. Ja, som sagt, då går jag och hämtar min läkarväska då. Vänta lite nu, Walter. Det var min pistol! Sitt ner! Nu ska jag tala om för er varför jag är här. Jag är bekant med Stures fru och hon vet att han är otrogen, men hon har inga bevis. Så jag har lovat att hjälpa henne. Och nu har jag en fråga. Och då ska du få ett svar. Nej. Här har vi det hela. Jag satt alltså fast pistolen här då, va? Så band jag ett snöe ifrån avtyckan runt där nere och titta. En liten ost på slutet. Ja. Tycker åttorna är mums. Ja, så de nafs, nafs, nafs och boom. Ja, pang! En kula mellan öronen lätt som en blätt. Det har gått då. Du är så jävla...
Du stoppade kroppen fuller av bananer. Han förgiftade Sture. Du sa att gubben på stolen var du. Och du sa att det sprang runt en mördare med en filt över huvudet. Och du tog min pistol för att skjuta råtta! Tack så jävla mycket för hjälpen. Inget att prata om. Är det någon mer som behöver hjälp? Ja. Och min fråga är till dig, Rut. Vill du göra mig en stor tjänst? Nej. Ja, men med hjälp av Dag Ottos kamera så skulle vi kunna ta ett foto på Sture när han ligger i sängen tillsammans med en annan kvinna. En sån där naturbild. Vill du ställa upp? Naturligtvis inte. Jag gör det! Nej, men herregud. Gör det själv eller blir du inte bra på kort? Jag gör ju det, säger jag. Ja, men han är ju inte mycket för äldre kvinnor. Nej, det var därför det inte fungerar med det. Varför skulle inte jag duga? Jag tror inte att Stures fru går på att han har hånglat med sin mormor. Jag gör det. Jag gör det, men det får gå fort. Du följer med mig in med kameran i Stures stuga. Jag vrider om med blusen, trycker upp lungorna i ansiktet på Sture och så tar du ett kort. På vad då? På Stures ansikte och mina bröst. Sluta nu! Jag har en spruta här i min läkarväska. Hon kommer att göra Sture gott. Nej, Walter. Jag vet vad du tänker göra. Och jag vet att Sture har varit otrogen med din fru. Men gör du något dumt nu så är det du själv som förlorar. Ja, har du vetat om det här hela tiden? Ja. Och du får inte riskera din framtid på grund av honom. Och varför bryr du dig om min framtid då? Trögpotta! Ja, men titta på henne! Brunsten lyser ju i ögonen! Jag vet inte om det här är kärlek, för jag har aldrig känt så här förut. Men vad jag vet är att jag trivs väldigt bra tillsammans med den här känslan. Och tillsammans med dig. Kyssarna! Nej, men vi har bara känt ett par timmar. Vi kommer... Så ska det se ut. Ner med tungan i botten! Och det var gott. Ja, satan i gatan. Jag skulle kunna prova lite om dig, Walter. Walter! Hon gjorde det. Ja. Fy fan, nu får jag slänga de brösten. Blir kortet bra? Ja, det tar jag hand om. Det var jag som gjorde det äckliga jobbet. Nu får Sture köpa detta kortet för 3000 kronor så är pensionatet räddat. Ja, men vänta lite. Det är ju mitt foto. Nej. Vad är problemet nu? Nej. Dag Otto. Ja. Mm. Man ser att det är du som har tagit detta kortet. Jag kan ta ett kort på dig också, Ella. Säg mu. Vänd åt det hållet när du tog fotot på Sture. Ja. Ja, men du har ju vänt kameran åt fel håll. Tror du? Tog ni kort på mig, era jävla idioter. Ta hit kortet. Du kan få köpa det för 3000. Du är inte klok. Du är klok om du köper det. Va? Annars kanske din fru är lite spekulant. Då vet inte jag riktigt hur det går med alla dina miljoner. 3000 kronor, så river jag bilden. En sak ska du veta, Rut. Jag kommer aldrig mer sätta min fot på det här pensionatet. Så tråkigt. Da. Tack. Glöm inte din väska. Helvete. Och vad gör jag nu? Det vet jag inte, men jag har i alla fall lyckats få 3000 kronor för en närbild på Dag Otto. Ella? Varför är hon så under bilden?
Men du har ju tagit ett kort på dig själv. Jaha, har man tagit sitt första kort med sin alldeles nya kamera och så Eivon sönder mig. Vad glor du på? Så, nu har jag gett blomsterflickan 2 kronor för att få Sture i säng. Gick hon verkligen med på det? Ja, inte hela vägen, men det räcker ju att han får oss att klära. Om en minut kan du ta din bild. Nu får jag låna din kamera, Dagotto. Jag kör, har jag. Tackar. Berta? Nej, nej, nej. Jo. Berta, vet du vad? Nu kan kungen sätta upp i Stockholm och undra var du har blivit då. Va? Jag har ordnat 3000 kronor. 3000? Mm. 3000! Jag lägger ett högre bud. Va? Nu när jag har fått veta vad jag betyder för mina vänner så kommer nästa steg. Ja, det har ju aldrig varit menat att ni skulle få mina pengar när jag har dött. Men jag tycker det är lika gott att ni får dem nu, så varsågod. Här är bankboken. Tack, tack. Då får jag ju se vilken nytta pengarna gör. Trettiotusen? Va? 30 000? Men herregud, jag tror jag svimmar. 30 000? 30 000? 3 000? Ja. Tuta du, käring, det skiter jag i, för pensionatet är räddat. Vilken fruktansvärd olig födelsedag jag har haft. Ja, ja, du följer år idag. Ja, gör jag. Ja, just det. Ah, grattis på födelsedag. Oj, ja, där. Oh, Jesus, med pengar. Vad ska jag med allt det till? Det tål att funderas på. Ja, just det. Vet du hur man får en idiot att fundera på något i ett dygn? Nej. Nej. Ska jag tala om för dig imorgon? Ja. Då får jag ju bli en dag till. Eller... Berta? Ja. Vad vill du? Jag tror jag flyttar hit.